Välkomna allihopa tillbaka till kanalen. Det har varit hur länge som helst sedan jag har lagt upp en video och jag vet om det. Det blev en lång semester, om man säger så, en lång paus från YouTube, men jag ska komma tillbaka nu på FIFA 18. Jag tänkte berätta mer om vad som har hänt och varför det har varit liksom ett sånt långt avbrott från YouTube, men det här tar vi senare i videon. Jag tänkte att vi kör redan på serien som jag hade tänkt starta. Det är alltså jakten på Ronaldo. Ni som har följt mig länge vet, känner till jakten på Zlatan, och det var att jag försökte få Zlatan på Ultimate Team, men eftersom allt cirkulera runt Ronaldo eftersom han är typ bäst och FIFA 18 har ju hans ansikte och så, och jag har aldrig haft Ronaldo på FIFA på Ultimate Team alltså, så tänkte jag vi kör en jakten på Cristiano Ronaldo. Belysning är lite konstig, eller ja, jag spelar in på kvällen och jag ser helt gul ut som ett spöke typ i Iniesta. Och jag är lite förkyld så jag kan låta konstig, men det stoppar inte mig för att spela in FIFA 18. Jag vill även, vad heter det, göra en pack opening till det som den här episoden i alla fall ska gå ut på. Vi kör väl England? Oh ja, let's do this! Vem får vi? Om vi får guldspelare så är jag nöjd. Oh my days, vi får ett ägg. Jag knäpper på fingrarna så rör jag om laget. Booty! Tänk att han heter Booty. Heter han på riktigt Booty? All right, jag tror det här är det bästa jag kan ha just nu. 65 rating, 85 i kemi. Vi har en guld striker här, vilket är alltid bra i alla fall. Så förhoppningsvis ska vi kunna få lite mål där av honom. Ja, vi öppnar väl dem. Är det bara bronsspelare? Eller läste jag fel? Åh, en rare! Ronaldo? Nej, jag höll på att dö alltså. LM. Tänk om jag fick Ronaldo där alltså. Finns det walkout på FIFA, vad heter det? Vad är det här? FIFA 18. Alltså snälla, kan inte jag få någon beast så här typ 83 rated? Jag trodde aldrig du skulle vara glad för 83 rated, men ja, jag hade varit det nu. Nej, vi får någon rare. Ja, vi måste definitivt joina Weekend League här borta, så ska vi göra, men inte i den här episoden. Okej, okay, så den här episoden har jag tänkt ladda på med FIFA points. Vi har 12 000 FIFA points här och vi vet att min pack opening eller pack opening luck, den är sämst, men vi ska ändå köra. Så, kör vi! First pack! FIFA 18 som kostade FIFA points då. Ja, vi hoppas självklart att få någonting bra, men om vi får såna här som han här så hej då. Ja, jag kan berätta lite om vad den här serien kommer gå ut på. Jakten på Ronaldo kommer gå ut på att vi kommer göra allt möjligt för att spara för att ha råd med Ronaldo på Ultimate Team, och ni tänker att Christian, det här kommer ju typ aldrig gå. Och jo, om jag sparar från och med nu fram tills, jag vet inte hur länge det här kan ta, det kan ta till nästa år, men det spelar ingen roll. Vi ska samla och försöka få Cristiano Ronaldo, för att det ska gå i alla fall, hoppas jag. Och vi får öppna packs. Vi får bara inte köpa coins. Vi ska spela Foot Champions, vi ska trada, vi ska göra allt möjligt i den här serien. Och vi ska försöka få Ronaldo. Och vi ska försöka att spela eller betala så lite FIFA points som möjligt. Så att vi ska försöka i alla fall att få Ronaldo på ett, låt oss säga, normalt sätt, om man säger så. Så det ska bli en rolig serie. Jag vet inte om jag kommer lyckas. Jag vet inte hur lång den här serien kommer bli. Tänk så packar jag Ronaldo bara typ nu så här, boom. Tänk så är det här typ Ronaldo. Ja, nej. Så tar den här serien slut. Ja, ni fattar. Så jag tror det här kommer bli en rolig serie. Mané, ja, men ja. Det är inte den Mané jag gillar. Mané, så kylig han är. Vad är länge sedan. Men vi är som så här. För er som visste, eller som har sett mina videos, vet att i FIFA 17 så packade min syster typ inform Pogba eller second inform eller någonting. Så jag kommer bara öppna hälften av mina FIFA points, och så kommer jag låta min syster öppna den andra hälften. Och sen ska vi se vem som får bäst spelare av, men jag tror definitivt inte det är jag då. Men det är bara om ni likar den här videon. Annars så öppnar jag de andra sista 6000 FIFA points. Så ni måste likea, och så ska vi försöka nå. Är det här en walkout? Skojar med mig. Nej, ah, okej. Okay. Jag vet inte vad det här är. Så 83 rated Schneiderlin, nice. Det var bra. Det är vår första 83 rated. Och Krychowiak, två tjockisar. Ja, där har vi våra två CDMs. Nej, nu tappar jag bort med vad jag skulle säga.
Ja, just det. Det jag sa är att ni måste likea videon då. Och så ska vi försöka nå, låt oss säga, vi gör något svårt för er, typ 250 eller 300 likes. Och om ni lyckas med det, så öppnar min syster de andra 6000 packs. Och här får vi Klein. Vi får ett bra Premier League-lag just nu. Inte så dumt packlag ändå. Jag är jättenöjd. Alltså, jag tackar inte nej för 85 rated eller högre. Eller typ en Ibra. Come on EA. Oh my days. Alltså, han ser ju helt trött ut på livet. Är det här ett bra kort? Nej, jo, nej. Alltså va, jag fattar inte när det lyser så här. Fekir. Kom igen EA. Om vi kunde få någon 85 rated eller högre, så hade jag, alltså den här packopen hade jag varit jättenöjd med. Men vad är det här? Vad är det ens för flagga? Alltså jag vet inte ens vad det är på riktigt. Mozambique, ja, jag vet visst vad det är för land. Vi har aldrig sett deras flagga. Ja, ni måste berätta till mig. Vad känner ni inför serien? Vad har ni skaffat FIFA 18? Berätta lite. Vad är ni glada över att video ser tillbaks? Åh, nu fick vi någonting. Och det är en, vad heter det, från England? Cahill! Woo! 84 rated. Alla höga rated är från engelska ligan. Samtidigt som jag öppnar det här packs, så kan jag berätta lite vad jag har gjort och vad som har hänt med mig. Jo, det är som så här, för er som är nya eller som har kommit senare tiden och jag inte har berättat så mycket, så har jag läst då läkarlinjen under 6 år. Och därför har jag alltid haft perioder där jag inte kunnat Ronaldo. Därför har jag haft perioder jag inte till exempel kunnat ladda upp videos som mina gamla tittare vet, till exempel under vintern eller under sommaren. I början av sommaren i alla fall, för att jag hade då prov som jag var tvungen att plugga jättemycket för. I år tog jag examen, så jag är färdig. Jag är läkare nu, så jag jobbar på sjukhus, och ni, bara som ni vet, så ingen skola mer, jag bara jobbar. Därför jag spelar in det här på kvällen, för jag har jobbat idag. Och bara för att, just det, eftersom jag tog examen idag, nu har vi någonting, Uruguay, Suarez. Synd. Och vi fick, vi kunde ha fått han andra, vad heter han där? Godin, det lät som en Pokémon. Och Mandanda, är du i Marseille? Var inte han i typ ett engelsk lag? Jag kommer inte ihåg, jag är ganska säker på att han var det. Och här har vi en dubblett till, det är alltid bra. Ja, vi får en, vad är det för trollface? Zappacosta. Jag har aldrig ens hört talas om honom, och han spelar i Chelsea. Gignac! Han är grym, jag gillar honom jättemycket. Men han passar inte in i mitt lag. Vem är du? En tysk? En striker? En sämst spelare? Men han har ändå 82 och 91 i pace, Werner. Är det en stor spelare? Spanien? Striker? Nej. Alltså, jag fattar inte när det är walkout nu. Eller vad? De här brickorna när de kommer upp, är det bara 83 rated? Källström! Källan! Hur gammal är du egentligen? 82. Jag pallar inte ens räkna ut det. Är det här en spelare? Jonas. Jonas! Jonas! Alltså, han vill jag ha som anfallare, verkligen. Har du fortfarande 5-star weak foot? Oj. Synd att han inte har 4-star skill moves. Här. Låt oss göra Ronaldo målgest. Är ni redo? Kom igen! Det är någonting! Nej, det är inte alls. Raid. Okej. Okay. Not bad. Kom igen nu, Ronaldo. Ge mig tur. Kom igen, please, brickor, yes. Kan det vara 83 eller högre? Gaitan. Det är alltid 83. Alltid 83. Jag borde inte klaga, för jag får inte många 83 år. Det ser ut som det är mycket glitter. Är det någon bra spelare? Jag vet inte. En Manchester United spelare Matic. Han är helt fantastisk, alltså i verkligheten pratar jag om. Det är nog det bästa köpet som United har gjort. Ni kan säga Lukaku eller vem ni vill. Ingen är bättre köp än Matic. Kom igen nu. Kom igen, brickor. Kan det bli 83 eller högre? Eller blir det inte det? Nej, Carvajal. Det är 84. Okej, så det kan alltså. Jag visste inte. Ska man sälja honom nu?
Eller ska man vänta lite för alla öppna packs nu? Jag tror om man väntar lite så går han upp i pris. Jag tror det. Ni får bestämma. Vad tycker ni att vi ska göra? Ska vi behålla honom? Eller ska vi... Eller alltså, ska vi sälja honom nu eller ska vi sälja honom snart? Kom igen nu. Sista paketet. Kan vi slå en Carvajal? Åh, kom igen nu. Det ser ut som det är massa glitter. Åh, vi får brickor. Nej, vi fick inte alls brickor. Alltså, jag tror alltid de där glittergrejerna betyder att det kommer bli något bra. Jag satte ihop det här laget just nu. Och jag tycker bara, jag är så himla sugen på att spela en match. Jag har ingen lust att köpa spelare, ändra någonting. Så jag tycker vi hoppar in i en match och bara ser hur vi gör. Och så avslutar vi den här episoden. Våra motståndare, inte ett så jättebra lag. Men ja, typ lika dåligt som mitt lag. Jag såg inte vad jag hade för rating. Men alla kör i princip, vad heter det, engelska ligan. Neymar, lookalike. Ja, mycket bra. Där ja, let's go. Första chansen. Och vi missar. Ja, vi sätter direkt. Sämsta målet jag har sett, men jag bryr mig inte. Vi måste köpa vänster och höger mittfältare. Mannen, alltså du kan passa hur mycket du vill här bak. Det är jag som leder. Jag kommer inte pressa. Ja då. Finis. Alltså, ja, det är lugnt. Det är lugnt. Fabregas. Och så Matic. Åh, vilken räddning. Alltså hans mål har varit jättebra. Bra. Redmond. Vilket skott, Redmond. Alltså det känns, jag vet inte, de känns sega eller klumpiga på något sätt. Jag är inte van med det bara. Bra. Och så skott med Fabreg. Och jag glömde sätta in Jonas typ på min bänk. Annars hade jag bytt in honom. Han ska inte få spela 1-1 eller ens vinna. Det borde inte gå, yay. Matic, skjut på skott. Direkt skott alltså. Åh, vad bra han gör det där. Nej, såna här saker ska inte få hända. Den här Neymar lookalike, bort med dig. Mycket bra gjort. Alltså det är fint. Straff! Yes! Shoot, med cirkel. Men han går ju inte fram, okej. Okay. Så de har ändrat det. Ja. Ja då. Förut gick det, alltså gick han ju fram på FIFA 17 om man rörde höger, eller förlåt, vänsterspaken. De är ju inte bra på ett sätt nu att man måste, eller man kan sikta innan man springer fram. Så på ett sätt är det bra. Varför jag typ vinner. Oh my days. Ta den, målvakt. Alltså jag hatar det där om de inte har fixat det. Att målvakten inte tar bollen om man har nuddat den och den är på väg ut för hörna. Jag hoppas de har fixat det. Ja då, han är helt ute och cyklar, vår spelare. Ja då. Och så skott fint. Och så boom! Sy! Men det där ska ju inte gå. Den ska inte gå igenom. Oh my days. Vilken boll han har gjort. Det där kunde lika gärna varit ett mål. Det där var jättebra gjort. Men jag ville byta spela. Ref! Och så vägga. Ja! Och så ner här. Ah, jag tappar spaken. Det är ju ändå mål. Vilket mål av Fabregas. Så jag har 100% win rate. Haha. Då gör vi en sån här. Wussu! Alltså, varför tog jag den med höger? Ja, du får en chans här. Oj. Jag är också glad att det är över. 4-0. Jag behåller min nolla där. Woo! Och där får vi våra 549 coins. Och vår första liksom steg inför att försöka skaffa Cristiano Ronaldo. Låt oss se vad han går för då. Alltså, men jag fattar inte. Hur kan man ha råd med 1 miljon? Nu? Han har köpt sönder sig på FIFA points. Är det verkligen så? Den här serien går ut på att vi ska skaffa det här kortet. Punkt slut. Vi ska göra det. All right, det var inte mer än så jag hade för idag. Jag hoppas ni kommer tycka om den här serien, jakten på Ronaldo. Och är det någonting ni vill skriva eller undra över, så skriv det bara i kommentarerna. Jag läser varenda kommentar. Det har jag gjort sen jag har hållit på med YouTube. Så bara, ni vet om det här redan. Ni kan följa mig på mina sociala medier. De ligger på den här sidan. Och ja, kom ihåg, ni vet vad ni ska göra för att vi ska öppna de där 6000 FIFA points. Fast låta min syster göra dem. Ni vet vad ni ska göra då.
Ja, det var det för den här episoden. Låt mig veta vad ni vill inför nästa episod. Det kan bli en trading tips. Vi kan köra vad som helst, typ draft eller vad som helst. Allt som är Ultimate Team relaterat. Så skriv gärna vad ni vill, annars så kör jag mitt eget race. Och så, ja, får vi alla ha skoj. Okej, men då tackar jag för mig. Hoppas ni taggade att videos kommer tillbaka igen. Och så syns vi i nästa video. Arigatou allihopa.